Nogen vil måske kalde mig den moderne guldgraver. Alltså vet du några kvinnor som går runt där ute? Ni är en biologisk klocka som bara tickar och tickar och tickar. Jeg vælger selv at betragte det som mit bidrag til samfundet. Alltså du skulle kunna tjäna grova pengar på din solsäd. Sådan en slags velgørenhed. Der er et kæmpe behov derude. Aftalen var, at jeg skulle ekspres-levere. Når der var ægløsning. Jeg går lige en tur, ikke? Så er jeg til boks efter lunch. Jag tror inte att chansen är större om vi skulle kunna göra det på riktigt. På riktigt? For mig handlede det om at levere en vare. Vad laver du her? Men jag har tänkt på en sak. Barnet behöver ju en far. Och det är ju du, Lars.